öl må det flå. Vi som varit med länge har sett kriser komma och gå. Men vem kunde tro att ett virus skulle få hela världen i stå? Och planen ekar tomma på ett aldrig skådat vis. Inget är så likt här i världen, vi lyfter efter denna kris. Vi har våra vingar och ingen som tvingar en sansare att ge upp. Det finns en morgondag och då vet jag att vi ska upp igen, vi ska upp. Det är som vilket jobb som helst. Men det är ett sätt att leva. Ja, så är det. När man jobbar med flyg är man främst. Men vi sitter alla hemma och tiden blir så dyr. Vi hoppas att det finns en längtan att resa ut i världen med flyg. Och vi är de som tar er hem när någonting händer. Hoppas vi att ni finns där när allt sen vänder. I lust och nöd, i lust och nöd, vårt levebröd. Vi har våra vingar och ingen ska tvinga en sansare att ge upp. Det finns en morgon.